En liten uppdatering. Jag är i husbilen. Och det är tomt. Alltså. Yay. Alltså. Det är tomt. Alltså jag har inte trott riktigt på min man. Han bara, men det är tomt nu. Jag tror att vi har tagit alla. peppar, peppar. Tar vi trä. Då kan jag åka hem. Oj. Så att en liten uppdatering. Husbilen mår bra. Och vi mår bra. Vi längtar dock som husan på att få ut och åka igen. Så. Men. Bra, bra. Snart kommer det. Det kommer en uppdatering snart igen. Jag har varit lite dålig på det för det har varit så mycket annat. Men vad tror du? Gillar husbilen sin utsikt? Manhattan. Hej då husbilen! Oj. Ja, det där var så skönt. Verkligen skönt alltså. Nu längtar man ut. Alltså man längtar så mycket ut. Och min man sa det att tydligen, alltså det stod en bil på vår gamla plats. Men han sa att jag tror den har flyttat igen. Okej. Okay. Så, jag ska åka till bilen nu och titta. Men till alla er, ha en superduper bra dag. Kan man säga så? Ah. Ha en magisk dag idag. Så syns vi snart igen. Hejdå.